MRV. Jag är ni. Det var bara ett litet smakprov på början av För evigt i EP:t Helt bäng. Säckledaren ute på Spotify nu. Och i denna video så vill jag bara prata om intuitionen och meningen, tankarna bakom. Inte ens bara tankarna utan själva känslan och alltihopa. Hela Holy Trinity, tankar, känsla och action i ett bakom detta EP. Och det gjorde jag med min broder Bud Stanks. Det var riktigt kul. Vi trippade på lite syra, rökte massa gås. Och sen samtidigt så försökte vi, eller vi gjorde rättare sagt. Vi målade upp en bild av hur det känns att trippa när du tar en stor dos. Och du flyger iväg och du smälter in i alltet. Och där finns det inget du, allt är allt. Allt är ett. Och vi försökte ha lite roligt, både göra en reggae-låt, helt bäng liksom, där du bara, jag är så jävla bäng, när jag sjunger en refräng, och bara, flow state. Trippy flow state som händer när man antingen gör andningsövningar, tar psykedeliska, eller man mediterar på rent medvetande, hur du än nu gör det. Så det här är bara en liten video där jag bara vill dela att... För det första, gå och kika, lyssna på hela albumet om du inte har gjort det än. Det kommer finnas länk i beskrivningen både till Spotify, det finns på YouTube om du inte har Spotify, det finns på Apple Music. Men projektet Helt bäng, när det gjordes, vi gjorde det verkligen i flow state. Många av delarna, vi skrev ner några bars och sådana saker. Men speciellt de delarna som jag känner som bara kom ut direkt från hjärtat, som jag säger i För evigt, när jag sjunger från... Allt började lätta när jag sjunger från mitt hjärta. Hände bara. Det var bara flow state. Vi tog inte en ashög dos syra, för vi var fortfarande tvungna att jobba och göra saker. Men vi tog en tillräckligt stor dos att man verkligen kände identifikationer. Började smälta lite och bara flödet är. Bara oändliga, eviga nuet. Och tankarna bakom det här är att det här EP:t ska vara som att du har tagit en stor dos syra eller svamp eller något. Och speciellt om du har tagit det och lyssnat på det, så ska det, meningen är att du ska uppleva ett sånt stadie av medvetande tack vare EP:t, tack vare albumet eller vad du nu vill kalla det. För det är en psykedelisk upplevelse, det är psykedelisk rap som är gjort för att öppna tredje ögat och hjärtat. Och samtidigt ger dig ett gott skratt och inser att livet är inte så seriöst, det är bara ha kul, älska vad du gör och följa ditt hjärta, följa din kärlek. För det är verkligen bara det. Jag älskar att röka, jag älskar att vara bäng, jag älskar att trippa, jag älskar naturen, jag älskar blommor, jag älskar allt sånt. Så allt jag egentligen gör i min musik är att dela min kärlek med världen. Genom sång och uttryck och rap och hur det än kommer ut. Meningen i de här låtarna när jag säger det finns inget du, bara nu, är att jag vill inte... Ta bort hela ditt individuella uttryck. Det är mer för att höja ditt medvetande. Eller få dig inse naturliga medvetandet som finns hela tiden. Där allt är ett. Där du är ett med livet, med vattnet, med vinden, med blommorna, med fröna. Och allt sånt. Så kommer du verkligen in. När man kommer in i det unity consciousness. I psykedeliska. Så inser man att när man är i det flödet så är man... Likadant som fåglarna. Och det är bara flow state. Och i taoismen kallar det moving with the Tao. Och det man säger är det, är inte det. Men det är det som är roliga med det här EP:t, är att det är verkligen gjort från hela mitt hjärta. För att bara induce ett medvetande där du ser allt som ett. Där du ser Guds flöde. Där sjunga är mitt öde. Och du är helt bäng medan du gör det. Du ska uppleva i alla fall, om du lyssnar på det på lite psykedeliska, så identifikationssmältning med ditt ego som får dig att inte bli helt egolös och inte kunna existera av någon vilja eller något sånt, utan mer inse att vi alla är ett, så vi kan ha fred på den här planeten och älska varandra och se varandra som uttryck av samma energi och leva i fred med varandra. Det är stora hopp om ett EP, men det är exakt den känslan jag hade när jag uttryckte det. Det är intuitionen bakom det. Det är tankarna bakom det. Och sen, det var inte ens, det var mer alla de här i ett som bara hände. Det var
mina tankar över en tid och mitt hjärta och min känsla att vilja uttrycka mig på det här sättet i musiken som Gud, universum, tog de inre skapelserna och guidade ihop mig och Bud och skapade magi. Skapade ett mirakel av rent medvetande i ett EP. Så jag hoppas ni alla lyssnar på det nu, gå in och streama överallt, dela det med era vänner och speciellt ta en fet trip, lyssna på det, smält in i alltet. Jag älskar er alla, One Love, säckledaren är här för att väcka hela Sverige. Bless up!